där, det är också superlätt. Ja, precis. Precis. Det är det. Jag menar, det där leden på andra grejer så måste du ha ett annat material för att få bort avdragningen. Ja, precis. Ja, precis. Ja, det är bland annat konkurrenterna har ju... Det funkar inte med vanlig kniv, har jag märkt. Nej, precis. Precis. Där har de till och med kommit med graveringsverktyg för att kunna grada av dem. Så? På vissa. Jaha. Och det... Det ska man inte behöva ha, tycker jag. Nej, det ska räcka med kniven. Det ska vara lätt. Precis. Det blir inga extra kostnader då heller. Kniv har man alltid på sig. Precis.